Välkommen till Utesändaren. När andra världskriget bröt ut 1 september 1939 så infördes ett generellt sändningsförbud i Sverige. Och ett år senare beslagtog man alla amatörradiosändare. Vilket innebar att radioamatörer var tvungna att lämna in sina sändare till myndigheterna för förvaring. Om man uttrycker det lite skämtsamt så beslagtog man även en betydande andel radioamatörer för att tjänstgöra som signalister och telegrafister i dåtidens gemensamma försvar, den så kallade neutralitetsvakten. Om krisen eller kriget kommer, är du som radioamatör eller radiointresserad redo att tjänstgöra nästa gång det blir sändningsförbud? Detta avsnittet är en snabbkurs i det radiosambandsmedel som nu återigen anses ha stor betydelse för framgång. Snabbkursen är ett resultat av 6 års experimenterande inom det här området, där stor vikt har lagts på enkelhet framför akademisk kunskap. Resultatet är ett systemtänk jag har valt att kalla Zenit-konceptet. Förmodligen gissar ni rätt nu då, det handlar om taktisk kortvågskommunikation. Och taktisk är ju ett coolt ord, men med taktisk menar jag givetvis kommunikation i en ogynnsam miljö där man försöker minimera sin exponering i eten, både från att bli utstörd och från att bli pejlad, samtidigt som man har hållpunkter hur sambandet bör upprättas för konsekvent resultat. Zenit-konceptet, som ordet antyder, handlar om rymdvågskommunikation med nära vertikal infallsvinkel till jonosfären, så kallad NVIS, Near Vertical Incident Skywave. Konceptet är helt anpassat för portabelt radiosamband i terräng och består av 3 delar. Nummer 1 är jonogramtolkning. 2. Avskärmning i form av dalgång som antennplats. Och 3. Lågt hängande horisontell antenn. Punkt nummer 1 är att jonogram är det enda du behöver kunna tolka. Glöm solflextal och solfluxindex och allt vad det där heter. Det är helt orelevant när man har en jonosond att tillgå. 2. Dalgång som antennplats. Radiohöjd är för UKV, alltså ultrakortvåg, det vill säga VHF och UHF. Inte för terrängtaktisk kortvåg. 3. Horisontell antenn lägre än 12 meter ovan mark, men helst över huvudhöjd ungefär då. Zenit på en inverterad V-antenn eller deltaloop bör också vara lägre än 12 meter om man nu använder en sådan då. Skillnaden mellan 2 meters höjd och 9 meters höjd är ungefär en enhet på en S-mätare, det vill säga 6 dB, 6 decibel. Så vinsten är inte jättestor att höja antennen. Punkt nummer 4, som lite avslutning, är att 20 watt räcker alltid. Annars se punkt 1-3. Regel nummer 1 är att vara förberedd och veta vilka frekvensband som kommer att fungera under ett helt dygn. Även om man har en förprogrammerad sändtagare som hittar lämplig frekvens med hjälp av ALE, Automatic Link Establishment, så är kompetensen viktig. Speciellt för de som väljer frekvenser att programmera in i den där ALE-radion. Vår tids lättaste väg till denna kompetens är att titta på ett jonogram från en jonosond i din närhet. Och jag erbjuder en förenklad metod att tolka jonogram på för bra resultat. Förr så fick man den här kompetensen den långa vägen. Man körde radiotrafik dygnet runt. Och efter ett tag så kunde man intuitivt göra rätt så bra frekvensval. Ett jonogram ritas upp av en jonosond, vilket är en radar för att mäta elektrontätheten i jonosfären. Jonosonden sänder och mäter hur lång tid det tar för ett eko att komma tillbaka till radarns mottagare. Då både mottagare och sändare är på samma plats handlar det om så nära 90 graders infallsvinkel till jonosfären som är möjlig. Om det kommer ett eko tillbaka ritar den upp detta där tidsaxeln istället blir en virtuell höjd baserat på ljusets hastighet. Kommer inget tillbaka, alltså om det inte kommer något eko tillbaka, så ritar den inte in något på jonogrammet.
Den vågen kommer aldrig tillbaka utan gick rakt ut i rymden. Den våg som sänds upp i jonosfären, den delas i två vågor i jonosfärens nedre skikt på grund av jordens magnetfält. Den ena vågen kallas för den ordinära vågen, då den mest liknar hur vågen skulle ha sett ut om magnetfältet inte hade haft någon påverkan. Den andra vågen kallas för den extraordinära vågen, då den minst liknar ursprungsvågen. Den ordinära vågen betecknas oftast O eller omod, och den extraordinära vågen kallas X eller X-mod, alltså Xerxes. Båda vågorna kan användas för kommunikation, men beter sig lite olika. Den extraordinära vågen går vanligtvis inte lika högt upp i jonosfären och registreras alltid högre i frekvens på ett jonogram. På Lowells Digisons jonogram är den gröna kurvan den extraordinära vågen, medan den röda kurvan är den ordinära vågen. Frekvensen där den röda kurvan slutar kallar man FOF2. O för den ordinära vågen och F2 för det högsta lagret i jonosfären, F2-lagret. Frekvensen där den gröna kurvan slutar kallar man FXI på Lowells jonogram, men kan även kallas för FXF2 på andra jonogram. Man bör i första hand använda en frekvens som ligger under 85% av FOF2. Om detta inte är möjligt kan man i andra hand välja en frekvens under 85% av FXI eller FXF2. Man kommer troligtvis då förlora den ordinära vågen rakt ut i rymden, men kan fortfarande få en användbar signal via det extraordinära modet, det vill säga den extraordinära vågen. Om det finns flera horisontella kurvor ovanpå varandra på ett jonogram, så betyder det att sändningen har studsat fram och tillbaka mellan jonosfären och jorden lika många gånger som det finns kurvor. Bäst frekvens är där det finns flest kurvor ovanpå varandra. Och det är ett lätt sätt att välja optimal frekvens inom det spannet då, där det finns flest studs ovanpå varandra. Solen påverkar hur hög frekvens vi kan använda, och om tidpunkten är eftermiddag så kommer användbar frekvens bara att successivt sjunka tills solen går ner då. Varför det är lämpligt att välja en så låg frekvens som möjligt som samtidigt inte är så brusig. På så vis så slipper man byta frekvens så ofta. När natten är som mörkast är också då användbar frekvens som lägst. Och det här är ju speciellt viktigt vintertid när vi har långa mörka nätter. Regel nummer 2, det är att alltid välja botten av en dalgång som antennplats. Syftet med Zenit-konceptet är kommunikation inom ett avgränsat område på några få hundra kilometer. Och då vill man avskärma sig från resten av världen. Så länge motståndarens störsändare inte är inom landet så avskärmar man sig lättast genom att placera sin antenn i en dalgång. Helst i en djup sådan med berg runt omkring. Så försök hitta en plats där du inte kan se himlen under 45 grader ovan horisonten. Då kommer du fortfarande kunna täcka en radie runt sändningsplatsen på uppåt 40 mil. Och här är vi nu då, är vi alltså på helt fel plats. En radiohöjd är bra för ultrakortvåg, det vill säga VHF och UHF. Och det är helt fel plats för Zenit-konceptet. Så ja, dessutom så är man mer exponerad med en högt belägen vertikal antenn. Så vi ska ta oss ner dit och upprätta en antenn då.
Väl nere i dalgången nu då så är vi avskärmade från låga infallsvinklar till jonosfären och därmed långa avstånd. Och för att maximera vår avskärmning vill vi använda en antenn som strålar så stor del av energin rakt upp i himlen som möjligt. Så regel nummer 3 är att använda en horisontell antenn, oavsett om det är en dipol eller som i det här fallet då, en ändmatad antenn. Och även en inverterad V-antenn eller deltaloop fungerar bra i de här sammanhangen då. Men antennen, eller själva basen på antennen, om man använder ett inverterat V eller en deltaloop, bör inte vara högre än 12 meter ovan mark, men inte heller ligga på marken. Skillnaden mellan 2 meter, som den här är uppsatt på då, och 9 meter ovan mark är drygt 6 dB, 6 decibel, vilket är ungefär en enhet på en S-mätare. Så avslutningsvis, regel nummer 4. Gör man alla de här 3 reglerna rätt så räcker det mer än väl med 20 watt för enkel sidband, det vill säga SSB, och samtliga digitalmoder, inklusive ALE då, som kräver lite bättre signal-to-noise ratio än de övriga smala digitalmoderna. 1 watt kommer räcka väldigt långt om man kör CW, det vill säga telegrafi. När man nu väl har tagit sig ut i skogen och upprättat sin antenn och är redo att köra, om man inte har någon motstation att öva mot, hur gör man då? Jo, idag finns det något som kallas för Kiwi-SDR. Och till skillnad från webb-SDR så finns det väldigt många fler Kiwi-SDR-mottagare uppsatta runt omkring hela Europa. Och vi har flertalet Kiwi-SDR-mottagare i Sverige idag. Och det jag vill öva nu, det är ju ganska höga infallsvinklar till jonosfären, det vill säga near vertical incident skywave, zenit helt enkelt. Och då har jag hittat en SDR-mottagare, en sån här Kiwi SDR-mottagare i Borås som SK6 Adam Gustav har satt upp. Och härifrån där jag är nu i Göteborg till Borås är det ungefär 6 mil. Och då blir infallsvinkeln på ett ungefär 80 grader. Och jag upprättar min station här med telegrafinyckel och hela kittet här då. Jag har med mig en signalink också. Jag kommer köra lite digitalmoder för att göra någonting annat också när jag väl är ute då. Men det enda jag egentligen behöver, det är att se på den här SDR-mottagaren som befinner sig i Borås hur det här spåret ser ut och hur starkt det är, kan ju också vara intressant då. Och ja, i och med att jag är i en dalgång nu så betyder det att mobiltelefontäckningen är ganska dålig här. Och det är ett väldigt gott tecken på att man har lyckats hitta en bra plats för Zenit-konceptet. Det vill säga, har man jättebra mobiltäckning då kanske man inte är på rätt ställe. För man är inte avskärmad, troligtvis då. Om inte masten är precis ovan på höjden då. Så för att få tillräckligt god 4G-täckning här nere så har jag fått sätta upp ett LTE-modem längre upp på kullen där, och jag kör wifi ner hit då helt enkelt för att få till detta. Så jag lyssnar på en Kiwi SDR-session i Borås, och när jag då trycker ner telegrafinyckeln här så ser jag att det blir ett spår där, och jag ser också att spåret resulterar i en signalstyrka på S7. Och jag använder hela 2,5 watt. Så vi har en lågt hängande antenn, ungefär 2 meter ovanför backen, med en sån här oeffektiv, ja, nu menar jag ju inte att den är oeffektiv, men andra gör ju det. Det är en 9-1, och det är en antennavstämningsenhet och lite koax och allt det där. Och med 2,5 watt i den antennen, lågt hängande i en dalgång, så når jag då till Borås på ungefär 3,5 MHz, 35-11 kHz, och har en signalstyrka på S7, alltså fullt användbar för CW då, i alla fall, telegrafi. Sen kanske den effekten inte räcker för enkelt sidband, men ni förstår ju poängen då. Om man tittar på ett aktuellt jonogram här då från stationen Julius Ru i norra Tyskland, så kan man se att FOF2 är 4,5 MHz, och vi kan också se att vi har en FXI på 5,21 MHz. Och om man tittar på detta då, där jag är ungefär, så runt 3,5 MHz, så ser man att det finns några sådana här upprepade studs då, att signalen har gått upp och ner 3 gånger till den här mottagaren
Och därför har de registrerat sådana här flera stycken kurvor ovanpå varandra. Så ja, det ser ut som att 80 meters bandet är riktigt bra just nu att använda sig av då. Och då använder jag det ordinära modet i huvudsak. Eller ja, egentligen kan det ju vara båda moden då. Att båda vågorna, både den ordinära vågen och den extraordinära vågen, kan ju mötas där i Borås någonstans. Det extraordinära modet är ju ganska starkt på lite under 5 MHz också. Så när jag ändå är ute då, så hade jag tänkt att vidare testa och använda lite av de här Försvarsmaktens upprättade frekvenser till FRO. Som vi har möjlighet att använda i militärt övningssyfte. Och ja, när flyget har passerat så kan vi fortsätta kanske. Hur som helst, vi kan ta det här igen då. Vi sänder bara en bärvåg. Det räcker liksom för mig att sända en bärvåg. Och jag har en S7 där. Så det är ju fruktansvärt tydligt då. Men när man använder de här lite mer skyddade frekvenserna, då skulle jag rekommendera att man inte skriver in frekvensen här uppe exakt den man sänder på. För om man tar, ja nu har jag det faktiskt på den då, om man tar den här users-fliken där, då ser man vad de andra är inne på och lyssnar på för frekvens. Jag ser att det är någon från Gjerdrum i Norge, hur man uttalar det då, som lyssnar på 3660 kHz. På det viset då så kan man ju lite kartlägga vad någon lyssnar på. Och vilken frekvens då. Och det är frekvensen som man lyssnar på, den loggas givetvis i Kiwi SDR-servern också då. Så om man använder FROs kortvågsfrekvenser skulle jag rekommendera att man inte skriver in den exakt här. Utan man skriver in någon helt annan frekvens. I det här fallet så kan jag ligga på 3500 och sända. Och då ser ju att det här spåret som dyker upp där, det är ju fullt användbart, det är ju jättetydligt. Så på det viset så slipper man i alla fall röja de här frekvenserna som är upplåtna åt FRO. Även om de är ju inte hemliga på något vis. Även om de tillhör ju Försvarsmakten, de är upplåtna åt Försvarsmakten för militärt bruk av PTS. Så därför bör man ta lite hänsyn med dem då. Det är onödigt att man loggar alla frekvenser som vi har upplåtna som finns någon kanalplan för, tycker jag. Även om det är inte hemligt i sig så. Att göra det här med Försvarsmakten frekvenser som vi kör på övningar och liknande, det är nog inte godtagbart. Det var allt för detta avsnitt av utsändaren. Om ni gillar det här innehållet och liknande innehåll då, överväg att prenumerera. Och när ni har gjort det, glöm inte att klicka i den här lilla klockan där nere så får ni notifieringar när jag kommer ut med nästa avsnitt offentligt på YouTube. Om ni vill se avsnitten lite i förväg, ungefär en vecka i förväg, så överväg att bli mecenat på www.patreon.com/outsender. Eller om ni bara vill bidra ekonomiskt till den här kanalen så att det blir mer material. Sådär, successivt i alla fall. Och till de nya patronerna, eller vad man kallar det, på kanalen då, så vill jag säga stort tack. Och ja, det är jätteroligt att någon vill stödja den här resan ekonomiskt. Jag blir riktigt motiverad att producera mer och bättre material helt enkelt. Det är jätteroligt. Så, ja, det var väl allt då helt enkelt. Och i vanlig ordning då säger jag 73, slut, klart slut.